Hej och välkommen hit till Textilmuseet och utställningen Gianni Versace Retrospective. Jag heter Eva Blomqvist och ska ge er en kort introduktion till utställningen som handlar om den italienska modedesignen Gianni Versace, ett av de stora designernamnen i slutet på 1900-talet. Gianni Versace var en väldigt mångsidig och modig designer som förknippas med italiensk glamour, färgstarka mönster och oväntade stilblandningar. Den här utställningen gjordes första gången i Berlin för 2 år sedan och kurerades då av Karl Von Der Ahé. Och här på Textilmuseet så visas den i en omarbetad version som också är kurerad av Karl i samarbete med Textilmuseet. Utställningen är tematisk och visar ett 70-tal plagg från mitten av 1980-talet och fram till 1997. Gianni Versace föddes 1946 i Kalabrien i södra Italien där hans mamma drev en sömnadsateljé. Så det var där han lärde sig det här med mode och sömnad och började som assistent åt sin mamma kan man säga redan när han var ung. Så han gick faktiskt aldrig någon modedesignutbildning utan han lärde sig den vägen, den praktiska vägen kan man säga. Men 1972 flyttade han till Milano, Italiens huvudsakliga modecentrum och jobbade åt andra modefirmor först innan han startade eget 1978. Man kan ju säga att i hela Italien och särskilt i Kalabrien finns det ju väldigt mycket historiska lämningar från antiken och man kan se verkligen det här intresset för historia, stilhistoria, arkitektur och så i hans design. Han studerade till och med arkitektur något år när han var ung. Och de första 2 podierna här i utställningen de visar just det här mönster med inspiration ifrån historien. Den grekisk-romerska perioden på den här första podiet bakom mig nu. Med meanderbåder och grekiska teatermasker och även katolskt inspirerade mönster med kors och ikonmålningar och så vidare. Och på nästa podie så finns det lite längre fram i stilhistorien renässans och barockinspirerade mönster då. Ett väldigt känt mönster är just det här barocco som den här kappan har då som mönster på sig. Och den här utställningen kan man ju säga generellt fokuserar mycket just på de här kända mönstren ifrån Gianni Versaces design. De kläder som visas i den här utställningen är konfektionsplagg, alltså den typen av kläder som görs i standardstorlekar och i flera exemplar. Men även om det är sådana kläder som visas så är det ändå en väldigt hög kvalitet på dem. Och det här podiet bakom mig berättar just om det här med kvalitet och material då. Dels är det väldigt mycket siden, alla skjortor och blusar och klänningar och sådär är gjort i fina sidenkvaliteter. Och det är fina ullkvaliteter, spets, alltid det finaste skinnet också som används, kalvskinn och getskinn och sådär. Men man kan också när man går runt här utställningen tänka på hur mönstren är placerade på plaggen. Och det ser man på de här 2 plaggen bakom mig till exempel då, hur mönstret följer runt kragen och fram på blusen och ärmarna och även blusen bredvid här och även att det är väldigt fina foder så. Och det är ju aldrig liksom en slump hur mönstren är placerade på plaggen då, utan det är hela tiden anpassat till varandra vilket kräver väldigt mycket arbete. Ett speciellt material som förknippas väldigt starkt med modehuset Versace är orroton som den här toppen bredvid mig är gjord i. Det är ett material som är helt i metall. Och som utvecklades av Versace tillsammans med en tysk firma och som de tog patent på i mitten på 80-talet. Och efter det så förekommer det i princip alla kollektioner. Oftast i guld. Namnet orroton kommer ju då från orro som betyder guld på italienska. Och det här materialet är då gjort som små, små runda metallplattor som på baksidan sitter ihop med små runda ringar. Inspirerat både av ringbrynjor, alltså medeltida ringbrynjor, och också för att få fram draperade, man tänker tunikor och klänningar som är lite mer grekisk-romerskt inspirerade, som till exempel den här klänningen. Men det fanns också en exklusivare kollektion som gjordes inom modehuset Versace som kallades för Atelier Versace. Där det var lite mer handgjorda detaljer och så på plaggen och färre exemplar av varje plagg då. Och den här som står här bredvid mig är ett exempel på det som är från en väldigt känd kollektion, popkonstkollektionen 1991. Och där har man de här handgjorda pärlbroderierna här upp till som även går ner i ryggen på den här klänningen då. Samtidigt som det är det här väldigt popkonstinspirerade motivet med omslag ifrån Vogue. När man ser Madonna titta fram här bland annat.
Och hela den här kollektionen då, popkonsthyllningen 1991, det är ju en väldigt känd kollektion från Gianni Versace då. Det är väl det mest kända mönstret är det här med Andy Warhols motiv av Marilyn Monroe och James Dean. Även den här klänningen som är bakom mig nu är från Versaces ateljékollektion med handgjorda pärlbroderier också här uppe i bysten då. Och den är ifrån de senare åren i Versaces design då, när han hade köpt ett hus i Miami och inspirerats väldigt mycket av strandlivet där. Och som ni ser, mycket tryckta mönster av stjärnor, sjöstjärnor och snäckor och palmer och så. Och också mycket plagg som är mer fritidsbetonade, med badplagg och leggings och sådana typer av plagg då. 1992 presenterade Versace en kollektion som verkligen har gått i modehistorien, som vi har utställt några exempel av här på podiet bakom mig. Den heter Miss S&M och var då inspirerad av bondage. Och mycket läderplagg. Man ser de här detaljerna med spännen och bucklor och mycket hud som exponerades. Det var ju inte alla kritiker som var helt förtjusta i det här. Man tyckte det var ganska provocerande på den tiden. Nu kanske vi är lite mer vana vid den här typen av plagg. Men det är fantastiska plagg när det gäller både inspirationens källan och detaljer och hur man har arbetat med skinn. Något som är intressant är ju också att det finns detaljer ifrån westernstil med fransar och sånt som ser ut som pistolhölster. Den mixen är ju någonting som Gianni Versace såg och som man kanske inte tänker på själv i första hand. Den liknar till viss del en annan kollektion som också är väldigt känd från modehuset Versace som heter Punk. Och som är känd som Safety Pin-kollektionen med plagg med slitsar och säkerhetsnålar och så. Också den då inspirerad av en subkultur. Så det var ju någonting som Gianni Versace ofta arbetade med, att plocka upp inspirationer från gatan och låta olika stilar möta varandra på ett lite oväntat sätt. Det sista podiet i utställningen visar olika kläder som har burits av kända personer, artister och supermodeller och bland annat Lady Diana, den här röda klänningen, och Elton John och Lady Gaga. Och som sagt flera supermodeller också, som Versace modehuset förknippas väldigt starkt med att ha varit med och lyft fram. Och generellt kan man säga att de arbetade väldigt medvetet med just det här med att knyta till sig rätt kändisar och vilka som sitter front row på visningar och sådana saker. Det här sättet att bygga ett varumärkes helhet som ju är väldigt vanligt idag, men som kanske inte var riktigt lika starkt inom alla modehus på den tiden. Men där var de verkligen skickliga inom Versace. I utställningen kan man också uppleva ännu fler översvallande mönster i form av signaturplagget, skjortan och blusen från Versace som syns här runt omkring mig nu. Och även scarves och andra accessoarer som skor och väskor och så vidare. Skisser och modevisningsfilmer, så att det blir en helhet av vad Versace modehuset stod för. Vi hoppas att ni känner er inspirerade av den här lilla smakprovet på utställningen visar. Och välkomna att upptäcka vidare på egen hand i utställningen. Tack för mig!